Bueno, TV. Emil Viking Berbatov Rudsten. Återigen en träning på sportfältet Telleborg. Du fryser eller? Ja, det börjar bli lite kallt nu. Men överlag, nöjd med träningen? Ja, det känns bra. Vi börjar få igång lagkänslan och spelet. Om den 20 april är det cup. Har du taggad? Det är självklart. Här är vi med spelare. Oliver, vad gör du? Va? Jag tar för skorna. Jag efter mina kampsportsband. Tillbaks i Berba, Viking. Du flyttades ner på en mittbacksposition idag. Tror du det blir din position? Nej, jag hoppas inte det. Jag känner mig mer hemma på kanten. Jag vet, jag är en jävligt snabb kille på kanten där. Orkar springa mycket, så jag platsar där. Ja. Bueno, TV. Ja, vi står här med David Faxå och Erik Wahlroth. Grabbar, vad tycker ni om dagens träning? David? Som vanligt, skoskav, ont i fötterna, kallt. Men jag är nöjd. Det känns som Bueno FC kommer att bli ett bra lag i slutändan. Erik, vad säger du? Jo, Erik, jag fick också skoskav. Sen gick ju bra efter att hagelskuren drog över, så fick vi i alla fall hyfsat väder. Vi saknar lite spelare idag, men vi laddar hårt inför cupen. Ja, jag spelar ju med reserverna då, så det är väl en indikation på att coach Olvarez har tänkt peta med det. Men jag ska försöka övervisa honom på något sätt, eller muta. Vi har coach Olvarez här på plats också. Coach Olvarez, har du några synpunkter på dagens träning? Nej, inget speciellt. Alltså, det var en bra match. Vi hade ju många spelare idag. Vi var 12-13 personer. Och vi fick verkligen igång spelet och framförallt konditionen. Det har börjat snöa lite här nu som vi ser. Vad tror du om vädret inför cupen och gräsmattan? Alltså, vi har ju varit och kollat på gräsplanen. Liksom. Den är inte bästa skick. Den är ganska sunkig vattenmässigt. Vad tror du om själva startuppställningen då? Har du filat något extra på det, eller kan du avslöja någonting för våra fans hur det kommer se ut inför cupen? Jag har ju fått en helt klar bild från idag. Möjligtvis mittbackspart löst, men jag kommer inte säga exakt vilka det blir. Vi tackar för coach Olivares, Erik Wahlroth och David Faxå. Tja la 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 la!